Ja, tjena, det är Mattias på functionfitness.se och som jobbar på Örebro Rehabcentrum som personlig tränare bland annat. Idag tänkte jag att vi skulle kolla vad man kan göra med en slamboard. Här har jag en mitt senaste inköp här, en 14 kilos eller 30 lbs där jag. Men det är ungefär 14 kilo. En slamboard är en, som en medicinboll, men när man slänger den i golvet så studsar den inte. Slamboard är det vanligaste som man kanske tänker på när man gör det. Det är ju att man kastar den i marken. Kan vara skönt att ha en matta liggande under om man tycker att det låter mycket. När ni kör slamboard så försök att vara nära bollen. Så att ni inte böjer på ryggen när ni lyfter upp den. Böjer på benen. Tar upp den ovanför huvudet. Härifrån använder hela kroppen. Och skickar ner hela vägen. Följ gärna med. Så att ni får jobba med hela framsidan av kroppen. Självklart kan man ju göra andra saker. Du kan ta och göra slamboard burpees. Där du egentligen kommer ut i en armhävning. Så att jobbar upp. Skickar ner. Armhävning. Ta med den upp och skicka ner. En sak. Vad kan man göra mer med en slamboard? Eller funkar ju även med medicinboll också. Det är ju att lyfta upp den. Ta den på axeln. Spring till ena sidan. Släpp ner den. Plockar upp den på andra axeln. Springer. Går. Vad man nu vill. Du kan också slänga den över huvudet och så vidare. Du kan kasta den åt sidan, hämta den, kasta den åt sidan. Bra rotationsträning. Du kan också använda den för att köra wallballs. Om man har en vägg, nu har jag en vägg som är där uppe. Benböj. Skickar upp den. Och fångar den. Alternativt om man tycker den är för tung för att fånga. Det är att komma ner. Sen lyfter du upp den. Vad kan man göra mer? Nu går jag att använda nere på golvet. I och med att den inte rullar. Så är det inte så dumt om man vill jobba armhävningar. Explosivt. Kan vara någonting. Självklart. Putta den framför dig. I och med att den inte studsar så är den också så att den rullar lite tyngre än en medicinboll. Åt olika håll. Kan man ju rulla den. Vad kan man göra mer? Där jag köpte den här på HI Fitness så har de också en sån här påse. Eller de kallar det påse. Där man då tar och rullar in bollen. Låser fast med kardborren här. Och den här funkar på större bollar också. Så har man redan en boll som är lite större så funkar det på det också. Här kan man jobba. Det svingar. Det är lite annorlunda än kettlebellsvingar. I och med att det är lite längre hävarm här. Självklart kan man väl då antagligen skicka ner den i golvet. Nu funkar inte det så superbra. Jag har inte rätt så lång hävarm. En lättare boll så hade man ju säkert kunna jobba där. Just neråt så. Just med 14 kilo, för min del känns det lite tungt. Men det här blir som en tornadoboll, det vill säga en medicinboll med en med snör i. Och det här går ju också att använda just till medicinbollar om man vill ha någonting som studsar. Nu har jag lite dåligt med väggar, men här kan man ju då till exempel jobba in där och
Och man har rätt så bra rotation där. Funkar även om man vill köra typ pull-up. Eller någonting kan man ju ha foten här. Bara för att få extra vikt. Om man inte har ett bälte och så. Man kan också ta och sätta in foten och så ta den över hälen istället. Och sen så hänger man där. Det blir statiskt baksida lår där. Så. Och så självklart så blir ju det lättare om man nu ska ut och gå och ta med sig sin slamball. Så jag tycker faktiskt att den är rätt så smart. Sen hade jag kanske sett att man på något sätt skulle kunna korta ner den. Men det går säkert att göra med lite spännband eller någonting så dra åt den lite grann så att den blir lite kortare. Så skulle man kunna kanske slå till lite eller jobba lite mera andra saker. Men som sagt, riktigt kul extra redskap som inte är speciellt dyrt för att göra. Man kan jobba lite mera med sina slam balls. Så där var lite tankar på vad ni kan använda slamball till. Ni kan sagt använda den till allting som ni gör med medicinball i princip, förutom saker som den ska studsa. Men ja, så passa på att köpa en. Den finns ju olika storlekar, så 14 kilo är ganska tungt, men man kan ha lite olika storlekar. Så kan man göra lite olika saker med den. Men apropå hur stark man är och så. Om man bara ska lyfta och springa med den, kanske 14 kilo är lätt. Så man kör hårdbås så kanske det blir tungt. Så att det beror på vad man ska göra med dem. Men lycka till med träningen.